Lyssna inte på den här inspelningen om du kör bil eller hanterar andra maskiner. Hej och välkommen. Jag heter Mattias Ottosson och jag är samtalsterapeut och hypnosterapeut. Börja med att sätta eller lägga dig ner. Slut ögonen och bara låt öronen höra min röst. Lägg märke till hur det ser ut på baksidan av dina ögonlock. Lägg märke till att ögonen fortfarande ser bakom ögonlocken. Lägg märke till vad du kan se. Är det alldeles kolsvart? Eller finns det någon nyans? Någon färg? Kanske finns det något ljus i rummet eller på platsen som du befinner dig, som lyser på ögonlocken? Eller inte? Bara lägg märke till vad som stämmer för dig. Jag skulle vilja att du bara fokuserar på och låta öronen höra min röst. Och det är faktiskt det enda du behöver göra. Eftersom att när dina öron hör min röst så blir ditt undermedvetna sinne mer och mer fokuserat på min röst. Vilket innebär att ditt medvetna sinne kan få gå vart det vill. Just nu så är det ingen som kräver någonting av dig. Ingen som förväntar sig något. Bara låt öronen höra min röst. Och jag säger höra eftersom att du inte behöver lyssna. Det enda som krävs för att hypnosen ska fungera är att dina öron hör min röst. Det är bara dina öron som behöver höra min röst. Du kan tänka på någonting helt annat om du vill. Och faktum är att det finns ingenting du kan tänka, säga eller göra som kan förstöra hypnosen. Det finns inget du kan tänka, säga eller göra som kan förminska effekten. Du känner säkert till att vissa av oss kan gå i sömnen utan att vakna. Det betyder att det spelar ingen roll om du byter kroppshållning, kliar dig någonstans, harklar dig, hostar eller nyser. Det kommer inte påverka hypnosen. Du kan också sitta eller ligga precis som du vill. Du kan sitta i sån här skräddarställning. Du kan sitta med benen precis som du vill. Du kan ligga på rygg, du kan ligga på sidan, du kan ligga på mage. Det spelar ingen roll. Om du vill kan du räkna bort dig själv helt och hållet ur ekvationen och låta min röst få guida dig genom ditt undermedvetna. Om det låter som att jag ger instruktioner under den här sessionen, så kommer ditt undermedvetna att utföra dem
även om du inte gör det medvetet. Du kan alltid avbryta den här sessionen om du skulle vilja det. Men då är det för att du vill det och väljer det. Om du känner efter nu så kan du känna kroppen mycket tydligare än innan. Precis, var med uppmärksamheten i kroppen. Känn tyngden av kroppen. Dina öron hör min röst och du kan lägga märke till kroppens vikt ännu mer om du känner efter. Du hör ord som jag säger och ju djupare ditt undermedvetna går desto skönare blir det. Du kanske tänker vissa tankar om det jag säger eller inte. Kanske undrar du hur mina ord påverkar ditt undermedvetna sinne. Kanske undrar du om jag säger att du kan känna temperaturen där du befinner dig. Att solen är viktig för oss. Lite konstigt, jag vet. Men det är mindre viktigt. Viktigare är ordet sov. Du har hört det genom hela ditt liv. Du har hört det i olika sammanhang och faktum är att du hörde det här ordet när du var så liten så att du inte förstod vad det betydde. Du vet att ord har en betydelse. Du vet att ord har en mening. Och du vet att det är lika sant som det faktum att din andning har skött sig alldeles själv under hela tiden. Det är precis så bra som ditt undermedvetna tar hand om dig. Du kan lita på andningen, hjärtslagen och alla andra livsviktiga funktioner. Du kan lita på att ditt nervsystem sköter dem alldeles utmärkt på egen hand. Därför kan du tillåta kroppen och få bli ointressant för en stund. Ungefär som när du parkerar en bil eller cykel och går tillsammans med mig ner till djupare äventyr. Och ju djupare du går, ju djupare ditt undermedvetna går, ju mer kroppen slappnar av, desto skönare blir det. Förflytta nu uppmärksamheten till dina tår. Du behöver inte göra något särskilt. Bara känn tårna. Var där med känseln. Registrera bara vad det är känseln kan uppfatta just nu i dina tår. Och så känner du efter i hela fötterna. Jättebra. Då kan vi gå vidare till vaderna och smalbenen. Och som jag sa så behöver du inte göra något särskilt. Bara vara här med uppmärksamheten. Gå vidare till låren. Och rumpan och korsryggen. Och lägg märke till nu hur kroppen börjar slappna av. Mer och mer. För varje andetag. Så kan du gå vidare till magen. Och ländryggen. Kroppen släpper alla spänningar. Bröstkorgen och mellangärdet
släpper alla spänningar. Bröstryggen, bröstkorgen, släpper alla spänningar. Axlarna släpper alla spänningar, och för varje kroppsdel som vi går igenom så slappnar kroppen av bara mer och mer. Och gå djupare bakåt och inåt, in djupare i trans, och ju djupare ditt undermedvetna går, desto skönare blir det. Och jag säger ditt undermedvetna eftersom du bara behöver låta öronen höra min röst. Just nu så är det ingenting som krävs av dig. Ingen som förväntar sig någonting. Nacken och halsen. Låt det undermedvetna få gå till nacken och halsen. Nacken och halsen släpper spänningar. Och lägg märke till att det undermedvetna går till pannan. Till pannan. Och låter pannan få bli alldeles slät. Känn ögonbrynen. Släpper alla spänningar. Ögonlocken. Släpper alla spänningar. Näsan och näsvingarna släpper alla spänningar. Läpparna släpper alla spänningar. Känn efter hur du har det i tungan. Tungan. Tungan släpper alla spänningar, den också. Käken. Käkmusklerna. Och om munnen vill gapa lite, så låt den göra det. Om en liten stund så kommer jag räkna från 10 hela vägen ner till 0. När jag kommer till 0 kommer du att befinna dig i hypnotisk trans. Det finns ingen speciell transkänsla. Alla människor upplever det på olika sätt. Vissa känner av det tydligt. Andra upplever det som när man blir rörd till en film. Man vet med en del av sinnet att det här inte är på riktigt. Men kroppen reagerar på ett annorlunda sätt. Så jag kommer räkna från 10 hela vägen ner till 0. Och som jag sa, när jag kommer till 0 så kommer du befinna dig i hypnotisk trans. För varje steg, för varje siffra, för varje andetag blir det en signal till ditt undermedvetna att gå dubbelt så djupt. 3 gånger så djupt för varje siffra. Du kan lägga märke till hur det blir skönare och skönare ju djupare du går. Faktum är att du redan nu kan börja känna en känsla i mellangärdet.
En skön känsla. En trygg känsla. En varm känsla. Då börjar vi nedräkningen. 10. Djupare och djupare. Kroppen går mer och mer bakåt och inåt. 9. Mer och mer avslappnad. Kroppen får bli behagligt ointressant. 8. Du litar på att kroppen sköter sig helt och hållet av sig själv. 7. Andningen blir mer och mer automatisk och kan låta ungefär så där tungt som den brukar göra när någon sover. 6. Du tillåter kroppen att göra det den vill göra. 5. Djupare och djupare ändå. 4. Mer och mer avslappnad. Armarna blir tyngre, varmare. 3. Benen blir tyngre, varmare. 2. Kroppen blir tyngre. Ju djupare du går, desto skönare blir det. 1. Hela vägen ner. 0. Nu befinner du dig i hypnotisk trans. För varje ord jag säger kommer ditt undermedvetna sinne föra dig djupare in i trans. Och ju djupare du går, desto skönare blir det. Du känner det du känner. Och det kan kännas precis som vanligt eller väldigt annorlunda. Jag vill nu att ditt undermedvetna flyttar din uppmärksamhet till en av dina tummar. Ditt undermedvetna förflyttar din uppmärksamhet till tummen och tumnageln. Nu vill jag att du föreställer dig att någon du litar på finns där med dig. Det spelar ingen roll hur du föreställer dig det här. Det spelar ingen roll om det är en tanke, en känsla, dagdrömsliknande fantasier. Men föreställ dig nu att den här personen trycker baksidan av en blyertspenna lätt mot din tumnagel. Och lägg märke till att du när som helst nu kommer börja känna något där mot nageln. Jag vet inte exakt vad det är, men det blir tydligare för dig. Det kan vara som ett lätt tryck. Som om någon du litar på lätt trycker en blyertspenna mot din tumme. Och det blir tydligare och tydligare för dig. Och jag vet inte hur. Det kan vara ett tryck, en temperaturskillnad. Ja, jag vet inte. Men du märker det tydligare. För varje andetag blir den här skillnaden bara tydligare. Föreställ dig att du befinner dig utanför ett cirkustält. Återigen så spelar det ingen roll om detta kommer till dig som en dagdröm, en fantasi eller genom tankar. Du är i din egen kropp. Så att du föreställer dig att du ser ut genom dina egna ögon. Det är dag och det är ljust.
Du känner dig lugn och trygg. Det är grus på marken. Och framför dig ser du det stora cirkustältet. Cirkusen är ännu inte helt uppbyggd. Så du kan se människor gå runt och städa och bära saker. Du ser en man med keps gå förbi cirkustältet med en planka under armen. Föreställ dig alla ljud som borde vara där. Folk som pratar. Kanske ropar ibland. Skämtar och skrattar ibland. Föreställ dig hur temperaturen känns. Föreställ dig hur det känns att stå på marken. Hur känns det i fötterna? En man kommer fram till dig och vinkar att du ska komma. Han ser vänlig ut och du förstår direkt att han vill ha hjälp inne i tältet. Så du följer med honom. De håller precis på att spänna upp skyddsnätet för akrobaterna som ska svinga sig i luften senare på kvällen. Och det finns tillräckligt med utrymme under nätet för att man ska kunna landa i det från hög höjd utan att nudda marken, oavsett vad man väger. Ni är 4 personer. En i varje hörn. Ni fäster hörnrepen i ett speciellt spänne som är så enkelt utformat att vilken människa som helst skulle kunna säkra repen till 100% utan att ha gjort det tidigare. Det finns tydliga instruktioner inetsade i anordningen. När du tittar upp ser du vilka det är som står i alla hörn. Du tittar på personen rakt framför dig i det motsatta hörnet. Och där står en av de mest trygga, lugna, vänligaste personerna du vet. Det kan vara en anhörig, en vän till dig eller någon historisk eller påhittad person som du förknippar med trygghet, lugn och vänlighet. Ditt undermedvetna kommer välja ut en sån person åt dig. Så jag kommer vara tyst en liten stund och ge lite utrymme åt den processen. Jättebra. Och om du inte ser vem personen är, så gör det ingenting. Det undermedvetna har hittat det absolut bästa alternativet för dig, även om du inte kan se vem det är. Titta nu till vänster och se att i det hörnet av skyddsnätet står en till trygg person som du kan lita på. Du kan låta det undermedvetna välja en person, eller så kopierar du helt enkelt över den första personen så att en exakt kopia står i vänstra hörnet.
Och det spelar som sagt ingen roll om du inte ser medvetet eller blir medveten om vem den här personen är. Du kan kopiera ändå. Titta till höger och gör samma sak här. Se en person du kan lita på. Eller kopiera över någon av de andra. Nu har alla spänt fast nätet. Alla fyra av er är klara och nätet är nu 100% säkrat. Nu ser du att de andra tre går fram emot nätet och vidrör det med händerna. Du kan se en färg som du associerar med trygghet börja sprida sig från deras händer och ut i nätet. Hela nätet är nu färgat och blir självlysande av en slags trygg energi. Plötsligt hör du ett glatt barnskratt och ett barn landar plötsligt mjukt i mitten av nätet. Det gick så fort så du såg inte vart barnet kom ifrån, men nu sitter det i mitten av skyddsnätet. I skräddarställning och ler brett emot dig. Och du känner plötsligt igen vem barnet är. Barnet är du själv som barn. Du känner igen dig själv både instinktivt och kanske från något gammalt foto. Bara var där i stunden tillsammans med lilla du och bara andas. Låt kroppen göra vad den vill. Barnet tittar på dig och säger: jag är säker nu. Jag är säker nu. Jag är säker nu. Gå nu tillbaka till kroppen här och nu. Håll ögonen stängda och kom tillbaka till rummet. Du stannar kvar i trans. Och bli medveten om nuet. Jag vill att du känner efter bakåt om du ligger ner. Eller neråt om du sitter upp. Faktum är att du kan allt tydligare känna något i kroppen åt det hållet som bekräftar att nätet finns där.
Du kan på sätt och vis förnimma det här och nu. Du känner det som någon sensation i kroppen. En rent fysisk känsla. Och du känner någonting i kroppen som bekräftar att det är så. Nätet finns där. Om en liten stund så kommer jag räkna från 1 till 10. Om du redan sover eller vill låta transen gå över i sömn, så kommer du kunna göra det och behålla den här sköna känslan i kroppen. Du behåller den känslan när jag räknar. Vill du vakna till och vara redo för att ta itu med resten av dagen, så kommer du kunna göra det också. Du behåller allt positivt, och allt som kan bli ett hinder för dig kommer försvinna. Ditt undermedvetna vet vad det är för saker. Så du kan lämna över helt och hållet till dina omedvetna processer. 1 2 3. Mer och mer här och nu. 4. Kan röra på fingrar och tår. 5. Halvvägs tillbaka. 6. En skön känsla i kroppen. 7. Du känner kroppen. 8. Ännu mer här och nu. 9. Nästan hela vägen tillbaka. Och 10. Öppna ögonen i din egen takt. Eller låt den här känslan föra dig in i sömnen. Det var allt för den här gången. Hej då!